Tjena Max Nyman och välkomna till ett nytt avsnitt av Spelkväll! Woho! Och idag så har vi med oss Manfred! Får man presentera sig själv sådär hybris? Ja, det är det hur som helst. Manfred Andersson heter jag. Det var lite för mycket hybris. Ludvig heter jag. Och Linus heter jag och vi är tillsammans då Uddevalla Robert ihop. Perfekt! Och mig tror jag ni vet vem det är. Ja. Så jag hade tänkt att köra. Ja, exakt Pierre. Vi hade tänkt köra Wii Party U. Och det här är lite som Mario Party, bara att det är Nintendos egna version, tror jag. Okej. Ganska säker på det. Och det här var också ett av de första spelen vi började spelkväll med. Så det här är lite throwback till säsong 1. Nice. Så vi tar och kör igång. Det gör vi. Jag har inte spelat här innan alls. Inte jag heller, jag kommer inte fatta någonting i början. Du behöver inte ha gjort det, det är lugnt. Det är lugnt, det, okay. Det här är noobspel. Men det ser kul ut. Det säger de bara som krossar oss. Det ser svinsvårt ut, kolla här liksom. Jag ser döda er. Okej, okay, så det är approximately 45 minuter om ni är dåliga och ungefär 35 minuter om ni är bra. Okej, okay, så vi får hoppas ni är bra helt enkelt. Vi kör den här. Gud, vi är stark skärm. Fyra spelare. Ja. Ja, det kanske vi borde säga okay, för de nu? Som sitter och kollar hemma att det här är en väldigt stark skärm. Det är en LED-skärm liksom. Ja, det var inte våra namn ju. Ja, här har vi väldigt mycket andra namn ju, som inte är de vi är. Danne Javel, exempelvis. Ja. Och ni får gärna vara guests, så vi kör väl bara in gäster här. Jimmy? Vem är Jimmy? Nej. Åh, jag är den gröna. Fast, vänta, den gröna ändrar inte. Jo. Okej, och jag. Vänta, vilken var jag? Jag är tvåan, så jag är inte etta. Jag är ettan, så. Tror jag. Då är du jag är guest A. Ja. Perfekt, det är ett fint namn du har fått där nu. Ja. Vad lika vi var. Ja, okay. Så vi kör start. Och grab a Wii Remote and get playing. Ni har den här, va? Jag sitter verkligen så här redo. Eller okej. Okay. Ja, men det där är lasersvärd. Let's go! Så kör man det. Det är så jag ska tänka det. Okej, nu måste man fokusera här. Nu måste ni fokusera jättemycket på den här väldigt ofokuserade. Vänta, trycker! Det var absolut inte okay, jag lovar. Det tror jag att det var. Så det är en highway här. Ja. Den ska vi dra oss igenom hela vägen. Den är jättelång. Så det här kommer ta tid. Trafikverket har inte godkänt den här. Ja, exakt. Och vi kommer få tärningar då som vi kommer ta och rulla genom det här. Och så emellan kommer det komma minispel då. Ja. Och de berättas hur de körs när de väl körs. Kommer det minispel på vägen? Ja, exakt. Okej. Okay. Ja, som så det är ett brädspel helt enkelt. Fast i den här datorn så jag kallar det. I datorn kommer det brädspel. Exakt, i datorn kommer det brädspel. Ja. Så första minispelet direkt här är bara för att välja vem som ska slå tärningen först. Okej. Och här då, den som är etta kontrollen, vilket är du. Du kan hålla din kontroll mot den där grejen. Stolt ja, över. Ja, jag kan styra. Och då kan du kan vi kolla här vad man ska göra. Så memorize the 10 ingredients to the cook puts in the pot. If you choose incorrectly, you fail the class. Så det här kommer gå. Det kommer vara turer då. Man ska välja ingredienser. Exakt som han har lagt i först i början. Och om du trycker på control så kan vi se hur vi ska använda våra kontroller som vi har. Peka. Du ska bara peka och klicka på A. Det är allt. Ja. Och ni kommer förstå exakt vad som händer när vi väl klickar på start. Ja. Det här behöver vi inte practice till. Vi provar va? Vi kör start! Wow. Är ni redo? Det var det jag gjorde innan. Spände fast. Ja, det har inte jag gjort det. Nej. Jag måste föregå med ett gott exempel. Det är bara jag. Kolla här. Var det bara du? Linus, jag måste du kolla här. Ja, jag är så förvirrad. Nu först ska vi klicka våra gubbar. Linus så här. Jag är här. Där är jag. Oj, så här sitter jag. Jag har ingen, ja. Där är jag. Är ja, det var ju. Det var fint. Okej, okay, så nu ska vi komma ihåg vad han lägger i. Okej, ja. Ska vi komma ihåg allihopa nu alltså? Ja, vi alla måste se det här. Åh, men gud. Jag har redan glömt alla. Ni behöver inte komma ihåg ordning. Ni behöver bara komma ihåg vad. Men då så. Och hur många av varje? Åh, nej men nej. Vänta. Vad gör vi nu då? Nu ska vi ta turer. Ja. Så den kommer randomize ut någon så kommer... Nu är det... Det är jag, det är du, ja. Så det är perfekt, då kan jag visa hur man gör då. Ja. Så jag vet att han la i en sån till exempel. Ja. Och då kan jag ta den och då lägger jag i en sån. Men man får inte lägga i för många såna. Nej. Man får bara lägga in exakt så många han. Nu är det Ludvig. Ja, men det här... upp det här nu. Så nu ska du välja en den sån. Den är jag helt säker på, för den var först. Den det var då jag var fokuserad. Annars var det så här. Du minns bara den första. Ja, jag klarar en. Är det jag? Nu är det Manfred. Ja, men jag vet ju att... Vänta, var... Du har en tid där också, vet du. Vad trycker jag på då? Ja, du har 7 sekunder. Du måste hålla mot den där. Oj. Den där nere. Där. Så här, okej. Linus. Sensorbaren är där nere. Ja, jag förstår. Majs var också. Oj, ska jag bara ta så här i ansiktet för att jävlas med det här? Jag bara...
soppa då. Ja, oh, shit, nu är jag igen ju. Men det var ingen lök i, tänker jag. Vad är det för soppa? Det, nej. Nej, nu är det spännande. Nej, jag gillar inte lök, tror jag. Oj, nej, men oj, fan. Nej, inte sådana ord. Ludvig. Förlåt. Vänta, nej, det sa ni. Lök, ja, var lök inte. Lök eller tomat. Lök var det, visst du. Tyst nu. Ah, ja, oh. Ah, det fanns det, okej. Okay. Ja, och det vi tog in till sån. Är du helt säker på det? Ja, helt säker. Eller ja, ja, nej. Ah, okay, ja, okej. Tre stycken sådana, då finns det inte många sådana kvar. Ha, ha. Okej, okay, snälla. Nej! Ja! Shit! Vadå, jag hade ju mot potatisen. Jag tror på potatisen. Nej, menar jag såklart. Ah, nej, men, nu, oh, kom nu. Igen, kom igen, kom igen. Nej, kom igen, nej, nej. Yes, okej. Okay. Hur såg du det? Jag kom igen och nickade så här. Det är jag, det är jag. Åh nej, det är nu det skiter sig. Du har en kvar. Press, men alltså det hänger på dig. En tomat. Nej, jag vet inte varför. Var det en tomat. Det var ingen tomat i. Nej, jag visste. Nej, nu är han jävligt ledsen alltså. Du förstör hela hans dag nu. Jag vet. Ludvig. Förstör min dag också. Han kommer aldrig laga mat åt dig längre. Nu är det Manfred. Va? Men det, du hinner inte, du hinner inte. Nej, men det där var ju absolut inte. Nej, men du ska väl inte säga något, va? Jag kan. Titta! Oh, nej, nej, nej. Men du ska väl inte säga något? Nej, inte du heller. Är det jag nu? Jag sa ja, nu måste du förlora, för att om jag står kvar så vinner jag. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Nej, va? Vann jag då? Nej, vi båda kommer äta. Gött, fan, vi borde krama. Men det här är ju bara kram. Det var väldigt avgörande. Nej, det var orättvist. Jag känner ju inte dig nej, riktigt. Nej, liksom, inte riktigt. Det var orättvist. Vi klappar bara åt mig. Vilken härlig kram. Jag är ledsen så, faktiskt. Vi får öva på det. Vi får öva på det. Där uppe sen. Absolut. Då blir djuren med. Vad är det nu då? Okej, vi måste slå tärning om vem som kommer etta, för att det kan inte finnas två vinnare. Nej. Nej, okej, det är omöjligt. Hur slår man då? Du klickar på A. Och jag vann så fan. Hur då? Så inga kramar till dig. Nej, så gör man inte. Nej, vi är också med och spelar. Jo, så gör man. Glöm inte bort oss. Vilka är ni? Va? Va? Ja, det var flera. Jag såg inte vidare bakom. Men det här är ju bara, det här var väl bara så här vem som ska börja. Exakt. Ja, alltså, nu är det jag som ska börja. Ja, men hur springer man då? Vi har ingen panik, känner jag. Eftersom jag började så var det perfekt igen för mig att inleda detta. Ja. Så att först kan man kolla liksom, hur ser det ut här. Man vill kolla liksom hur det ser ut här nere. För om jag landar på en sån, då går jag 20 steg fram. Landar jag på en sån för 10 steg fram till exempel och så vidare. Men hur vet du när du springer, eller hur springer du då? Du springer på det här sättet, du klickar på A och då får du en massa tärningar här. Den som ligger etta får mest tärningar. Så jag fick 10 tärningar nu. Ja. Den som ligger sist kommer få 2. Det är som Jatsi liksom. Exakt, och nu kan vi bara... Ja, just det, man ska dra in all fan. Ska man skaka? Man kan skaka, men man behöver inte. Så lägger du ihop alla de tärningarna och här du fick stege. Så det där var dåligt för att ha 10 tärningar och därför gjorde texten så här ledsna grimaser och sånt liksom. Nej, det var inte så bra. Nu är det jag. Gäst A. Dåligt faktiskt. Det var gäst A. Jättedåligt. Ja. Alltså, nej, det här tror jag inte kommer bli så mycket bättre heller faktiskt. Jag kommer att skära med jag. Så nu klickar du på A. Det spelar ingen roll. Och då får du tärningar och nu kan du skaka om du vill. Du skakar upp tärningar. Jäklar vad skakar. Och jävlar vad skakar. Och det betyder ingenting. Nej. Ett och två är det. Nej, två par, tre, helt två ja, par. Jag fick 28 och du fick 27 eller 24 med mindre tärningar. Så det var ganska bra. Ja, du vann ju ett spel, du har kommit till första biten. Okay. Men jag kan ju säga så. Nu ska jag skaka först eller vägen där liksom. Okej, vad gör jag? Nej, ska jag skaka? Ja. Ja, det blir inget fler par på detta, vet du. Åh, så! Oj, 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 oj. Nej, den var noga. Det där gjorde du inte bra. Nej, men vadå, hur kan man slå tärningar? Kolla vad ledsnade elvan var det. Ja, det var den sämsta. Nu ska ni få se. Men du kom på sån och då får du 5 tärningar till. Ja, okej, bra. Det vi också. Hurra. Så det var egentligen bättre för dig att komma på det. Ja, jag får köra igen. Du får köra 5 tärningar till. Men vad? Nice. Varför då? Ja, okej, de var lite bra va? Ja, de var inte bra, men... Men du går om. Men tillsammans så är det mer än 28 och det var mer än vad jag fick. Jag, där stod jag. Titta! Wow! Man kan inte komma på två sådana ut samtidigt. Eller efter varandra. Nu ska ni få se om man gör det här på riktigt. Jag har 2 tärningar. Du sa att du hade aldrig spelat här. Ludvig kom sist. Nu ska du köra på riktigt. Nu ska vi visa om jag... Vad många tärningar du har. Du, lägg av. Kolla! De där kan du få ungefär 2 poäng på. Ja, du ser. Wow! Oj, oj, oj! Wow! Ja. Yeah! Tack! Tur, du hade spänt fast den nu. Eller hur? Det var det jag tänkte på, att jag kan liksom... Och då kommer du precis på 5 tärningen. Vilket gör att du kan komma längre än vad Manfred kommer nu. Du, det kommer. Nej! Eller jo. Ja, jo, du kan. Men jag...
Sluta, sluta. Kolla vad bra jag är. Sluta. Inte ner i vattnet. Nej. Jävlar. Nej. Eller? Nej. Bra. Nej. Nej, du kan inte. Det är mediokert. Ja. Ha. Du kommer inte om mig. 20 så du kom två. Jag ligger två bakom mig. Kolla precis framför mig. Jag kan ge dig massage. Oj, vilka är det? Vilka var? Oj. Är det bara jag som ser människor eller alla andra? Okej, okay, så nu är det ett minispel för vem som får mest tärningar nästa runda då. Så det är alltid liksom samma... Fattar. Då trycker jag på start. Det här är flip quickly through the faces on your notebook to find the one that matches the me character on stage. Så vi ska bara klicka igenom den här notebooken tills vi hittar den som är på stage. Och du får inte klicka för snabbt för att då kommer du klicka förbi den. Men det är den som hittar den först som får mest. Exakt. Okej. Okay. Men vi kommer köra det, jag tror det är flera omgångar också, okay, att inte bara direkt första. Då kör vi! Testa kontroll också. Jaha, nej. Nej, nej, nu får vi inte se vad kontrollen är, men det är antagligen A då. Jag tror att det är A. Okej, okay, Linus. Det är A för att nu är man tvungen att klicka på A för att börja. Då är det oftast den knapp man kör vid. Press. Ludvig, tryck A. Jaha, det ska jag. Jag satt och förfärg. Du hade en uppgift. Va? Nej, men jag gjorde ingenting. Ja, man ska flippa med kontrollen och klicka på A när du tror att det är den. Var är jag då? Du ser det uppe vem du är, om du kommer ihåg vem du är. Det händer ju ingenting på mig. Nej, du ser jag på din mapp. Nej, men nej! Ja, det var bara en omgång. Jag kom tvåa! Etta, menar jag. Ja! Ja! Nej, jag kom trea. Kul att komma trea. Ja, det är fler, det är fler! Nej! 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 Du får inte ha jag flera. Nej, nej! Men va? Nej, jag kom tillbaka! Åh, tjena! Nej! Ja! Ja, det är bra. Nej, jag är typ bil. Åh, vad det här känns bra. Linus. Jag trea. Åh, vad känns det? Ja, trea. Är det den? Nej. Nej. Yes! Det är tvåa. Nej, men tvåa. Ludvig har sitt. Lägg av. Ja, vad sa du? Du kom. Hur fan snabbt gjorde ni det där då? Du blir bra på det här. Nej. Ja! Nej. Yes! Nej. Nej, vad fan! Jävla det här. Gud, jag tycker jag tror... Jag, nej. Jag vann första och så jag bara, nu kommer jag vinna den här och så nej, nu kommer jag trea. Bara jävlar. Jag kom sist. Men, nej, men för himla du, fanbase nej, du har det. Du vet, de tycker om mig, inte jag. Åh, vad här känns bra. Så nu kommer du få många tärningar. Ja, du det. Jag vet att du är inte van med så många tärningar sen vi såg liksom förra gången, men jag tror du kan hantera det ändå liksom. Nej, men gud, man kan inte hålla sådär många ju. Ja, alltså det är nästan att du tappar de där tärningarna. Kolla, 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 kolla! Kolla så höga siffror! Vad spelar det där för roll om man skakar? Kolla! Oj, se! Oj, jävlar! Det är bara kolla. Att mer random. Ja, men nej, men det här är inte... Många ettor har du. Ja, det var mer i åket. Ja, alltså det var fint. Det var väldigt fint. Jag tycker om de som är bakom oss väldigt mycket. Ja, skeptisk. Det är för att du är så dålig. Ja, men... Okej, okay, nu är det min tur. Nej, det var inte jag. Heja på den som ligger i underläge. Oh. Det gjorde du inte det, jag nej. Det är väl okej, typ. Ja. Typ sådär okej. Ja, det var rätt bra. Jag var över 30. Ja, men du var över 30. En versus tre, det betyder att en kommer ha den här och de andra tre kommer spela på skärmen mot den här personen. Oj, jag hänger så eller? Inte med alls, men jag är på allt. Det är ett minigame nu som har dragit sig om av den där. Switch the game. Det är spel nu. Ja. Nu är det spel och jag kommer köra med den här, men ni kommer köra med de här. Vad gör jag man då? Mot er, för okay. Vi har mer kontroll. Så vi är, mer vi är liksom i lag nu. Vi är i lag med varandra nu typ. Nej. Vi är i lag med varandra, vi tre. Ja, ni är lag mot mig med den här. Ja, vad kul. Så det här till exempel är att jag ska kasta sådana frisbees med gamepaden. Ja. Medan ni ska bara försöka undvika dem. Jaha. Okej, okay, ja, nice. Genom att Wii Remote Control, ska ni kliva? Genom att tilta kontrollen. Ja. Okej, okay, nice. Och min gamepad-kontroll får du klicka på också så jag vet vad det är. Ja, jag kan göra det till mig. Ja. Jag har ju kontrollen. Okej, okay, och det är bara... Ja, jag bara swipa. Ja. Okej, okay, då kör vi. Är ni redo? Ja, let's go! Jag är inte bort det nu här. Jo då. Nej då. Nej. Jag är bort det här ja. Nu. Nej. Jag nej. Måste vinna varenda spelkväll. Har vi börjat? Det. Nej. Jag fick panik. Vadå, hur flyttar man på sig? Okej, okay, så. Press 2. Men man får press 2. Två! Var det två som är 20? Ni får ju bara förhålla det hållet. Nej, just det! Vilken är jag? Där är jag ju! Kolla på fel gubbe. Fan alltså. Jag har din timer också. Tror inte att du kan ta med. Va, vad svårt det här är. Bara nej, Linus! Nej! Nej! Åh, sista lilla, kom igen! Yes! Den ena vill svå på sig. Förlåt, jag skrek för högt. Tack så mycket, Din fanbase här bakom är försvunnen nu va? Ja, tack.
Så det betyder att jag får 5 dices att köra vidare med. Ja, men det... men, på min tur. Jag vill också ha tärningar. Om ni hade vunnit, då hade ni fått 2 tärningar var. Don't allihop. Rub it in our faces, säger jag. Nej, jävlar, det där var ganska grymt. Fan. Någon annan, vet du. Jag blir faktiskt lite ledsen nu. Ja, tänk jag har varit ledsen hela tiden. Jag är bara ett barn, Marcus. Ja. Jag är bara ett barn. Vegan. Nej, jag är bara ett barn. Jaha. Ja, jo. Jag är bara vegan. Okej. Wow. Okej, vem styr det? Det är Marcus. Woho! Heja på mig, snälla. Nej. De är ju bara där 3 stycken. Nej, vad dåligt. Men vänta, jag kanske kommer på någon bra platta. Nej. Ja, det är det. Men det får jag väl hoppas om jag vill. Nej, det är absolut, men nej. Det är inte så bra här. Nu är det jag! Nu är det du! Ser hur bra det här går? En mås, kolla! Oj. Ja. Ja. 2 stycken, jag har den istället. Åh, mäktigt! Ja, men det var ändå 2 stycken. Ja, kolla nu, får jag bästa här. Tänk vad mycket du kan få med till detta. Titta vad bra! Oj, men det blir inte matching bonus, det kan jag att du får fler tärningar. Matching bonus? Ja. Roll the bonus, du får en till, men det är okej. Jag vet inte vad. Nu får du mer tärningar på grund av det. Oj! Va? Men va? Hej! Och vi bara skrattar åt det. Det är det jag menar med att man kan vara noob på det här spelet men ändå vinna. Vad menar du med det? Att du är en jättenoob. Nej, det här vet jag inte. Nej! Vad är det? Guldsiffror och allt. Det har jag inte fått någon gång. Att du fick bra med de tärningarna. Och så gick det om mig. Helpar. Nu ligger jag 4-5. Blackjack. Det är inatt, inatt. Okej, så nu är det ett minigame igen. Och det här är... Memorize the details on the cars that zoom by and choose the correct design. Va? Nej. Så det är en bil kommer åka förbi och du ska komma ihåg designen av den. Sen kommer designen komma fram. Designen så här. Åh, det var en sedan. Eller vad ska man? Okej, controls. Vad är det vi ska ligga på? Är det bara A? Yes. Och så här, hold and A. Hold and A. Vi ska bara gissa då. Okej, vänta. Den som är snabbast på mest poängen. Gissa på bilar. Jag är dålig på bilar. Kommer du ha så här? Ja, jo, man är det. Oj, vad fräck. Det ser ut som jag när jag har headset. Eller inte. Hallå, var det min... borta jag där? Måste jag upp dit och trycka? Ja. Nej, det är sensorbaren är där nere, så rakt fram. Vad ska man göra nu? Jag har ingen koll. Men får du kolla på bilen? Kolla på bilen. Ja. Och sen ska du komma ihåg designen. Nej. Nej! Nej! Alla hade fel! Jag tryckte av panik! Ja, men det är bra. Alla hade fel. Då gör det ingenting. Kör lite långsammare kanske? Ja, jag tror inte att de lyssnar på oss om vi säger det. Säg inte det. Nej, det är sant. Man vet aldrig. Stanna! Vad är det här? Va? C? 3 sa de. 3, jaha. För att det var den som vann. Tryck, och jag vann precis. Då, jag vann. Jag vann också. Nej, men sluta! Nej, men jag fick minst poäng bara för att du kom sist. Nej, det var jag. Tror eller var, ja, det var... Jag fick inga poäng alls, ja. Nästan. Men vi försökte i alla fall. Man fick ingenting. Och jag... Nej, fan. Nu trycker jag på... Men det här är omöjligt. Den, va? Jag du gissar vad jag gissar på. Du, men jag frågade dem här bak. Aha. Nej, men slut! Jag... Nej. Varför? Ja, varför? Det var jag som vann. Ja, jag tog rätt. Jag vann alltså. Men han ja. Ja. Nej, jag fick 0. Jag fick ja, jag är lite glad. Jag kom två. Fick 0 poäng. Jag kom det var ja, du har en hand uppe liksom. Bra, alltså. Ja. Tack för att du tittade. Måttligt roligt. Han har lite så här identitetskris här borta. Han sitter och pratar i micken. Jag vet inte vad jag ska göra nu. Jag ligger väl sist. Jag vänder mig lite så här. Ett av tvåa. Jag tror att han snackar i telefon. Han kanske inte snackar i telefon här. Det är detta är Katten som talar. Det är väl kul att det går bra för de andra i alla fall. Det var alla Robert. Jag har aldrig haft mer än 3 tärningar. Nej. Men det får du inte nu heller. Hur är det 3 som helst? Nej, men. Oj. Nej, så mycket. 38. Kunde varit bättre. Nej. Åh nej, jag blev gatekeeper. Nej, vänta. Var du i mål? Nej. Vad är det som challenge nu, time. Nu kommer det ännu mer grejer här. Nej. Så ni måste det bara händer grejer hela tiden. Okej, så det här är en bro och jag måste slå 1, 3 eller 5, annars får jag inte komma förbi. Oj, okej. Okay. Nej, annars får jag gå tillbaka ett steg. Halshuggen. Alltså, inte riktigt så rått, men gå tillbaka ett steg. Ja. Så. Ojämntal. Yes, ja, okay. Bra. Nej. Eller det var väl bra. Det var det han skulle göra. Ja men för då ja, kan det vi är bra för dig. Men vi kanske springer över här sen. Bra. Ja, jo det kan ni göra men jag kommer ju också vidare. Det här är ju så här, det är till för att folk ska komma ikapp. Aha. Det sker sig. Ja. Ja, och sen får jag mina extra steg då sen jag hade kvar. Okej. Okay. Ja, nu är det Ludvig. Nu är jag. Nu ska vi visa hur man slår tärningar.
Det känns som att jag inte riktigt är med. Nej, det är jag, jag har inte gjort någonting på jättelänge. Exakt, det är för att du är dålig. Ja, det är ju bra ja. Slutsats. Tack. Faktiskt. Nej, jag var inte, det var inte riktigt. Hur många 1, 2 och 3 du fick? Det var siffror. Dålig. Det var dagens citat. Åh, 1, 2 och 3. Nej, men vad? Vad är det här? Plus 20. Åh. Nu dör han! Nej, ja, nästa! Du skulle dött! Nej, men sluta! Jag vill också vara bra på någonting! Nej, bra! Tröttaste! Det är så varm! Jättevarmt uppe! Okej! Okay. Oj! Klen mängd! Ja! Känner du inte det Ocean Breeze här? Vi är på nej. Nej, dåligt! Eller? 6, 3, 3. Kanske är det bästa jag har gjort någonsin! Nej, det var den lättnaste 13 jag sett! Ja, men kolla. Aj. Ja! Nej! Nu blir jag glader. Kolla, de applåderar när det går dåligt för dig. Det såg exakt ut som du. Nu är det jag. Nu, är, nu hörni, vi tittar. Nu händer det saker för Manfred där. Nu ska ni få se här. Kolla, wow. Ska, kolla nu. Kolla nu, jag har två stycken. Vad, har ni, vad gör ni annars i veckan? Är det... Nej, vi kan... Ja. Ja. Nej, vad dåligt. Snuskigt. Det känns bra. Ja, du fick gå dit. ingen klappar. Bra, Manfred. Vad bra det. Okej, nu ska vi åka. Ska jag vinna? Ja, absolut, vi säger. Åh, gärna. Take jump throughout the run, throughout the run. Compete for compete for most points by jumping while the yellow zone. Så man ska dra upp, tror jag det är, om du kollar på controls. Japp, du ska bara dra upp. Och du ska göra det om du kollar på rules igen. När man är på den gula. När den är på det röda är det mest poäng. Okay, men är de okay. Gula, ska, då ska man dra uppåt med den här. Exakt. Okay. Jag gillar inte vintersport, va? Inte. Tycker du det är varmt här? Ja. Lite. Men jag, det är så här, vi var i fjällen, inte min grej. Jättekul. Det är sunkigt. Tänk att du är i fjällen nu, då kanske det går dåligt. Ja. Hej, hej. Hej. Vad vill ni? Vad vill ni? Var är jag? Men du behöver inte vara någonstans. Tryck nej, bara på klicka okay. Bara. Ja. Men. Det här kommer att gå. Yeah! Får man stå upp eller? Nej, nej. Sitt ner. Nej, du behöver inte. Sitt ner i båten. Sitt ner i stolen. Oj! Vad gör jag för fel? Titta vad duktig jag var! Vad gör jag för fel? Jag ligger i för sig sist. Du är allmänt dålig bara. Du, lägg av. Nej. Oh. Varför ligger jag sist? Nej, det gjorde jag inte längre. Ska jag skaka mer? Nej, Manfred. Två gånger poäng på den här! Jag fick 20 poäng! Jag fick 20 poäng! Ja, tack. Och jag vann så fan. Jag har skakat som en idiot här. Jag har också ett bra. Snälla säg att jag kom... Ja, men jag kom ju till bara trea. Kolla då, vad dålig han var. Tror du var? Men vad är... Dålig stämning. Jag tänker inte dela med mig av alla mina tärningar. Kan man det? Nej. Nej. Men om man hade kunnat så hade jag inte gjort det. Nej, okej. Bara så ni vet. Han var liksom tvungen att säga det till oss. Bara så, ja. Bara så ni vet, ni hade kunnat få. Men nej. Nej. Ja, men vad fan. Oj. Guld var den här. Oj, nej. Den behöver gå till 40 för att det ska vara guld. Men jag fick ju guld förut. Oj. En versus tre, det är jag mot er igen. Nu fokuserar vi igen. Varför det? Bara för att jag hamnar ja, bara. Ja, men du är det som är igen. Jag fick ju bara två badringar över mig. Ja, jo, men nu kan du få tre. Är det samma spel? Nej. Nej. Okej. Let's go. You need to use your voice. Nej, då tar vi new minigame. För att jag tror inte voice-grejen fungerar i en sån här rumlig miljö. Voice-grejen? Ja, det är att jag ska prata in i mikrofonen. Nej, så kör new minigame. New minigame. Du kan också göra väl? Det kan jag, tror jag. Men jag, det kan jag. Jag. Kan. Jag kan. Okej. Okay. Det här är skitkul! Nej, okay. Varför säger han så? Så ni kommer gå över där. Ja. Men jag har suttit tre bomber. Eller två bomber i den, tre på nästa och fyra på nästa. Och ni ska bara gå över. Mm. När den lyser, då betyder det att det finns en bomb i närheten runt omkring. Men ni vet inte vilken. Vadå, det är liksom, sex, är det är liksom nio rutor. Ja. Allting men är ju i närheten. Det kommer bli mer rutor. Okej, okay. Jaha. Ja. Okej, okay, så let's start! Vi går med dem. Ja. Manfred också med. Ja. Du är lite off där borta ja, på kanten. Jag känner mig ganska off, men vi... Jo, Tramas kan man göra. Ja, jag är klar. Känner du trygg nu? Ja, jättetrygg. Ludvig 2. Jag är trygg 2! Okej, nu ska vi se om ni kan se här. Var är jag då? Nej! Vadå? Nej, vi ska vinna! Jag ska vinna, och då kan inte ni fuska. Okej, dags att gå då. Här är det.
Ah! Oj, jaha, man ska hålla så här. Ja, så det betyder att det är en bomb nära den. Och det betyder också att det är en bomb nära den. Nej! Vad, jag dog! Det är en kvar. Ja, vi får gå. Och det är två har ni aldrig ställt till. Oh. Men vadå, ska jag göra själv nu då? Ja, exakt. Men det här är ju som, oh, det här är som den här Minesweeper ju. Det här är som röj, MS röj. Vi pratar inte om det, tycker jag. Kan det vara en på första raden här? Det ja. Kan det väl inte? Jo, men din lyser inte den första, så att det är inte det just nu. När den lyser, då har du den närheten. Åh, oh, snälla Linus. Snälla Linus. Nej! Den där. Yeah! Vad är det här för något? Vad är detta? Hur ska jag kunna vinna? Nej, det går inte. Fan, ni var ju varken bra med att ha liksom så här ledsna, bollar över huvudet, eller vad heter det? Badringar. Badringar över huvudet, eller nej, går nej, förlåt att ni var dåliga. Ja, nu är jag det var inte bra av er. Nej. Dåligt. Ja, mer tärningar, absolut. Ännu mer tärningar. Det är du värd. Ja, jag har så många tärningar över, alltså. Jag vill inte slå alltså, alla, liksom. Utklassning. Jag kan vänta på, ja. Liksom. Och hur bra tärningar som helst. Shit. Nu tar vi det jävligt lugnt här. Hur bra som helst. Nej. Oj, varför går det så snabbt här? Jag hade kunnat komma på gånger 5, men eftersom det var minigames kan man inte det. Ah, okej. Okay. Ja, jävligt tur det. Yes, Linus, here we go. Jäklar vad tärningar! Jag vet inte vad jag vill mest, att jag ska vinna eller att Marco ska vinna. Jag vill liksom så här, vill inte det. För lite så här översitta på honom nu bara, ja kolla här, jag kan ge tärningar men jag gör inte det. Det jag tror att okay. Mikrofon är lite långt ifrån. Den här är lite närmare. Så här då. Är det det? Ja! Jag kommer inte på något coolt. Jag fick handluft här också. Okej. Okay. Ja, två tärningar. Ja. Nej, nej! Åh, oh, 4! Det här är ju rekord för mig. Det är inte bra att säga. Men ändå, titta här! Nu får jag sjunga! Men vänta, nu hamnar jag kanske på något sånt där bra. Kolla nu, kolla nu, kolla nu! Nu får jag gå med listen 11. Tror du att du kommer hamna på något bra? Nej, nej, nej! Nej, det här går inte så bra för dig, va? Jag orkar inte. Kan du komma längre bak ens i frågan? Jag tror att det går. Jag tror att det går. Ut ur spelet liksom. Ja. Nu ut ur spelet. Kolla vad mycket man kan göra med. Vad gjorde jag nu? Nej, varför släppte jag så tidigt? Ja, det var bra. Så här, två. Nej, åh, så nära. Jävlar, det var fan bra. Ser det skumt att sitta och skaka så här för de som inte är bakom, tänker jag. Jo. För liksom bara rent allmänt. Ja, precis, missa alla de roliga grejerna här. Ja, vad dumt. Tack. Vem tror ni är som har byggt en sån här motorväg då? Liksom. Ja, jag undrar det. Det gör man ju inte. Nej. Det är inte liksom godkänt av Trafikverket. Det vet du inte. Okej, så vi ska försöka hålla oss kvar nu på vilka hästen kontroller? Här. På hästen? Ja. Okej, tilta. Så när den vrider sig så ska du tilta, tror jag. Okay. Ja, så. För att parera liksom. Ja. Ja. Så du ska tilta åt andra hållet som den hästen går. Ja, okej. Alla redo? 3, 2, 1. Oj, okej. Okay. Ja. Let's go! Nu ska vi trycka på tvåan säkert. Åh gud, det här kommer gå så dåligt. Nej! Ludvig, fokus. Nej! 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 Jävlar, André! 2-1! Nej, men! Ja! Nej. Jag vann, eller? Nej. Ja! Det vet du inte. Jo. Nej, du måste slå tärning. Och vi måste också slå tärning. Måste vi också göra det? Ja! Ja! Vinner jag? Vad hände? Nej. Jaha. Alltså, det här är knappt ens att det är okej. Tyck synd om mig! Nej. Varför det? Du är sämst. Varför kan man... Ja. Det var ja, inte... jo. Det är jag ju, men man kan ju ändå... Sympati. Nej. Alltså man kan inte se vem jag är, så mycket tärning jag har. Ja, du ser. Jag har ingen sympati för den här jag har. Himla elak. Ja. Jag tror inte det spelar min grej. Hoppas du träffar dig själv med tärningarna i huvudet. Alltså det är typ det bästa du någonsin gått i hela mitt liv. Åh, alltså. Oh, jag är gatekeeper. Nej, igen? Nästa gate, vet. Finns fler än en. Men... Likadant så det finns fler dubblar än en. Men alltså man har ju bara tur i det här typ. Ja, det är bara tur där. Exakt, det är bara tur. Hade vi så det är bara otur. Det betyder inte att jag är dålig. För dig, ja, det betyder inte att jag är dålig, eller hur? Nej, exakt. Nej, bra, tack. Men lite dålig är du. Okej, så jag måste rulla åtminstone en grön tärning. Ja. Okay. Och det är sådana här fia med knupptärningar. Oj. Oj. Det värsta att han kommer lyckas en på det. En måste vara grön. Det värsta ja, men en kommer ju vara grön. Men det kommer de ju vara.
Ja, ja oh, vi ser okay. En. Självklart. En var grön, såklart. Det är inte ens, ja. Klart och klarade. Ni, alltså, ni borde tacka mig för att öppna den här gaten. Ja, tack så jättemycket. Hur ja, skulle det vi klara jättebra. Tack, Marcus. Det... Jättebra. Åh, oh, nej! Ah! Oh! Jag har så jävla otur! Nu då? Ja, nej, ja, jo. Ah, fan, alltså. Det är det jag förtjänar. Kolla, kolla på honom. Förnedrad. Ja, där fick du. Bortglömd. Nu är jag. Bortglömd. Förnedrad och bortglömd. Ser du den pricken upp i hörnet? Nej, jag såg inte någon prick i något hörn. Nu, jäklar det här. Jag ligger ändå tvåa. Det tycker jag vi ska komma ihåg. Det har jag glömt. Kom ihåg det. Jag har glömt. Där står det med spaces då, eller? 234. Ja, det är inte så många. Ja. Oh. Last place boost, och vi kommer boosta Manfred nu. Varför det? Det var bara för att någon annan hjälpte honom. Ja! Ja, men allting är ju tur. Okej, så vad du väljer här kommer liksom gå efter Manfred nu då. Så att det kan hända att du att han blir framskickad till dig, eller att han får gå steg framåt. Åh, jag älskar livet! Säg inte det. 30 steg fram! 30! Jag fick 30! Det kommer ändå inte... Nej. Titta! Wow! Åh, jävlar! Och. Nej. Ja, nej. Det var väldigt grymma volter du gjorde där. Ja, jag är duktig nu. Nu går det bra igen, hörni. Nu går det bra för. Men jag leder. Ligger ni där tre en bunt? Ja, nej, jag leder. Det gör du inte. Det över Manfred. Ja, men... Vadå? Det va? Gills väl? Nej, knappt. Jo. Ja, oh. Men hallå, eller? Nej! Jo. Det var mer i åker. Du, ja, vi har 17. Nej, men varför? Varför? Alltså jag är, nu är jag glad. Här kommer dina blåder. Nu kommer karma eller ja, ja. Nu får du välja vilket slag jag ska komma fram. 30 igen. Jag kommer fram 60 steg för att jag ingenting. Då kommer du fram för mig. Jag gör ingenting. Jag sitter här och ser glad ut. Nu är han förbi mig. Åh oh, jävlar, det är förbi er alla va. Nu ja, är nej. Nej. Nej, men han ska slå mig. Johan är visst förbi dig. Och så ska slå ja, det är nu. Min tur nu också. Det här känns riktigt bra ja, nu faktiskt. Nu får du också en last place boost. Ja, två boost, stycken då. I alla fall. Last place boost. Last place. Ja, du är fortfarande bra på att nej, slå. Nej, men det är ju bra på att vara två tärningar tycker jag. Nej, det tyckte inte du. Nej. Nej. Tänk om han skulle gå en 20 också där igen. Det värsta är om han går och vinner det här nu. Manfred, tänk att, om jag går och kommer och... På att vi boostar honom. Ja. Okej, du får klicka nu. Ja. Ni får ju sluta boosta mig nu då. Den som ligger sist nu tror jag är den som får välja spel. Ja, det är jag. Så du får välja spel nu. Jag ligger inte sist längre. Nej, det är jag som är sist. Så kan man också se på livet. Pogo Battle, Hide and Go. Hide and Go Beak låter ju bättre. Nej. Ta det nej. Som var roligast namn. Pool. Det här det ser inte ut som en pool. Ja, du kan använda publiken. Publiken. Jag väljer er. Du i mitt där. Vad sa du? Mitten. Ja, hide and go beak. Åh oh, nej. Damen i vitt i mitten. Åh oh, ja, nej. Så kör vi hide and go beak. Kommer inte bingo något så här är hide behind the barrier so that the curious ostrich can find you. Player who managed to avoid the ostrich wins the game. Så det är helt random vem som vinner. Okej. Okay. Man ska bara gömma sig bakom en. Men visst finns det en strutsfarm i närheten här i Lidköping. Gör inte det. Ni behöver inte skit i utanför Lidköping. Ja. Det finns strutsar. Jag tror man har åkt förbi strutsar när man åker dit. Ja. Så det här är en strut som har rymt då helt enkelt. För härifrån? Ja, exakt. Det är en Lidköpingstruts. Och den har kommit in i spelet. Ja. Och nu fan tänker jag för att göra. Försöker du liksom jag vända ska vinna. Liksom bort publiken från mig? Ja. Svin. Ni tror inte på mig än. Okej, så kan man bara klicka, välja och klicka. Vilka man gör? Välja i början och det är allt. Det är ingenting mer än det. Är det en gång? En gång. Okej. Okay. En chans. Och det är bara random. Okej, det är bara det är en chans random. Okej, strutsen. Hej. Struts. Hej hej. Där är det. Tur inte 3D. Men det har måste jag gå så. Och Manfred är sist som vanligt. Okej, jag väljer den. Ja, nu hörni ska jag vi komma bra till. Någon här kommer alltså dö nu va. Okej. Okay. Ja. Alltså tar han min nu så jag kommer nej. Nej, kolla inte. Ja, oh, nej. Ja. Nej. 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 Inte mig nu då. Inte mig. Ja, bra. Tack. Men bro, han kommer han. Nej. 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 Okej, men strutsen kommer hacka alla. Ja, till slut. Ja, tänk om jag kommer bara först! Fram och gömmer oss tänk om jag kommer först! Det är dumt i huvudet bara. Ja, jo det är det. Om vi hade kunnat springa iväg. Ja. Vad bra.
Nej, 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 nej. Sen, ja, tack! Pappa! Jag kom etta! Jag lägg av! Lägg av! Alltså mitt liv är komplett! Sen vad ledsen jag blev. Jag har bara en hand. Jag är så, alltså ni förstår inte min lycka just nu. Det är första gången jag är etta på det här spelet nu. Lägg av. Och vi har kört i snart en timme. Du får många tärningar här. Oh, titta, nu kommer jag få jättemånga tärningar. Alltså. Du får ettor på alla. Det är bra kämpat i det spelet som är helt random. Åh, oh, titta nu. Bara sexor. Nej. Jag vet inte, det var ju nej, många sexor. Gud! Jävlar! Nej, men lägg av. Wow! Alltså jag måste ju, åh nej vad roligt. Åh va! På den där jäveln! Wow! Holy shit! Vad är det din lycka? Va? Vad är det? Holy shit! Är jag etta nu? Va? Är jag etta? Vill jag se? Nej, du ligger precis bakom mig. Du Marcus, jag ska... Hur är det här möjligt? Hur är det här på riktigt möjligt? Hur känns det? Kolla här! Ta bort det här på sidan. Slå nu då! Få en sån här last place boost. Åh oh, shit. Jag är så glad. Jag kan inte förlora det här. Ja, men... Jag är så glad. Kanske. Han kommer ta det, Manfred kommer ta allt. Alltså vad roligt om jag gjorde det. Nej. Jag har varit jätteledsen under det här spelet. Och ja, det har märkt. Det har varit helt tyst. Yes! Nej. Yes! Yes! Nej, Tania, yes! Bakåt! Yes! Får du tyvärr det? Oh. Oj, ja, oj, oj. Ja! Det här är jättebra! Det här är bra! Detta nej, är, detta är ja, kul. Ja, några 60, det är bra. Vem är det här? Marcus. Är det fortfarande Marcus? Holy moly! Han går ju bakåt nej. 36 nu. Han går ju bakåt och då nej. Ja, går han bara... Jag är dess gatekeeper nej. Längre! Gud! Vad innebär det då? Stängs gaten då? Att jag gick iväg från gaten. Stängs den då? Du är bara ett steg framför mig nu, tror jag. Är du? Nej, jag är ett. Ja, du vet, framför mig. Åh, oh, shit. Kom kolla, igen. Våra prickar är merchade i varandra på sen här. Vi finns ju inte ens, Linus. Vi är så här... Wow, det var ganska bra. Ja, tack. Jag orkar liksom inte ens. Ja! Ja! Nej! Yes! Alltså, boosta mig! Boosta mig! Du kan åka... lilla... gulle. Du kan ju åka bak. Nej. Jag kan bara boostas av det här. Nej, men. Ja. Ja. Fan. Jaha. Tack för boosten. Nu slänger vi grejer här också. Nu. Du gjorde ingenting att gå fram. Jag tycker du kan tacka mig i alla fall. Tack Ludvig. Tack Linus. Ta inte på mig. Jo. Nej. Jag är jätteglad. Jag är alltid glad. Jag är humöret har ändrat nu. Ja, nu har humörsvängningar. Verkligen humörsvängningar. Okej, jag är sist. Jäklar, vilken boss. Oh. Nu! Kolla! Det är bra, ja, det var... bra slag ändå! Ja, får man ändå säga det där att det är glad elva. Det var bra elva. På de två tärnorna. Guld elva. Nej! Jag kunde no. Är det Playboy? Jag är arg på alla just nu. Okej, okay, så den som ligger sist... Ja, det är fortfarande jag. Jag vänder mig om till publiken igen. Vem vill välja spel? Du vill välja spel. Mitten, igen. Pool party. Nej, men vi har inte kört från publiken. Men du har ju kört ut i den. Fast det är ett annat spel, så det är ändå... Ja. Pool party från damen i grått. Tryck. Ja. Damen. Damen i grått. Okej, okay, så nu är det, jag tror, ja just det. De här bollarna kommer slås om någon random NPC och vi ska försöka akta oss för bollarna. Okay. Hur styr vi det här då? Vi kan liksom, ja okej. Okay. Så det moral of the story är att vi ska akta oss för bollarna. Okej, okay, vänta, hur då? Vi kan puttas och vi kan till och med slåss tror jag till mig. Ja, tvåan kan använda för att slå ner spelare. Tack. Oj, man ska slåss nu också, vad roligt. Nu är jag glad, nu blir det bra. Start! Nu jäklar så ni får stryk här. Jag är så redo just nu. Kom och checka bara med. Du det kom bra. Kom och checka bara med. Kom och checka bara med. Vad gör du? Lägg av. What? Jävla otur. Åh nej! Nej, nej, nej! Marcus är nere, det här är inte bra. Res dig upp! Grön. Vad kör vi Ludvig? Nej! Ludvig är utanför planen. Fan vad han blev. Åh, vad det här går dåligt. Nej! Jag bara flög! Nej, får man göra så? Det där på valde mitten var på visst att du skulle vinna det. Får man göra ja, precis. Så? Ja, tack! Jag kommer ändå så mycket. Jag är ganska glad faktiskt. Damen i grått. Det här spelar ju bara för oss som ligger sist. Ja. Så att, det är verkligen inget ja, annat. Då är det jag som väljer först här och ska se här på tärningar. Förbi mig. Jo då, nu ska vi se här. Då skakar vi och så kastar vi.
Vad många tärningar du hade. Ja, men det går att bli så när man är bäst, va? Hur mycket? Ett och två? Där. Ja, det är men det är en bra mix, tycker jag. Nej, det här var inte ett kul för oss andra. Nej, men det här blir bra för mig. Man får tänka så ibland. Det är inte för vi honom. Så självvis. Ja. Jag har inte slått tur. Då är det min att vara tur. Mot alla andra. Okej. Okay. Okej. Okay. Och vi kommer få se vad det är, så du får klicka här nu. Okej. Okay. Kan jag bara... New minigame. Kan jag bara kolla på den här nu? Eller kan jag måste kolla där också? Ibland måste du kolla där. Det vill jag inte. Jag tror du måste kolla här på den här. Wii Remote Controls, ni ska hålla så där. Vad ska vi göra? Så vi ska... vi börjar springa. Och så får vi välja antingen... Så vi klickar... det blir två... Två eller left eller right. Okej, okay. Nice. Och det beror på vad vi kommer skjuta då. Okay. Så det är antingen rakt på är ett antal än två. Är det fotboll? Det är fotboll. Är värdelös för fotboll. Jag tror inte det kommer spela någon roll. Så vi i princip kommer klicka in ett move och sen kommer gubben göra det åt oss. Och han ska försöka liksom vara målvakt då. Ska jag överlista er? Exakt. Men då kan inte jag vinna. Jo. Det här är ju det sämsta. Du har du snabb. Och om du har spelat fotboll hela ditt liv och tränat. Precis. Okej. Det här kommer gå så dåligt. Ja, och du ska bara holda och sen dra i den direction du vill fånga åt. Ja, okej. Okay. Ja, men vi provar. Yes, kör. Vad ska jag göra? Du ska hålla den så. Ja. Och så ska du dra åt sidan när du vill hoppa åt det hållet. Så här? Ja, eller inte hålla kvar ifall du bara vill stå i mitten. Okej. Okay. Det är inte vad vi väljer. Och vi kan välja innan vi har sprungit fram. Så att det är liksom så att det händer direkt i princip. Eller jag kan inte, jag ska va? Klicka. Jag fattar inte, ska jag liksom? Va? Här går inte jättebra. Kom igen då, Zlatan. Okej, så man klickar först och sen springer fram och sen klickar du igen och så då kör du något håll. Kör du inte något håll så skjuter fram. Linus, är det jag? Nej. Hur gör man Fred? Hur gör man? Du klickar på två. Och sen håller du inne åt något håll under tiden du klickar på två igen. Eller bara rakt fram då. Woo! Ah. Tackar, tackar. Det här var svindåligt spel. Slå till mig! Ja, men förlåt. Du ska inte dodgea mig, du ska dodgea bollen. Lägg över. Åh, så dåligt det går. Det händer ju ingenting. Ja, men skyll. Ha! Vi skjuter i samma hörn. Men hur kör... Alla skjuter i samma. Det är självklart att jag skjuter andra hörnet ifall jag bara säger det. Vi vann så fan. Jag fattade inte hur jag skulle göra. Jag tyckte det var tråkigt. Jag tyckte det var jättekul. Jag är en dålig förlorare. Så det är lugnt. Ja. Ja, det var ju kul. Det var ju... Alltså, nu är ju alla vi andra två tärningar var. Ja, det är bra. Det är inte våran tur nu, utan vi bara får det under emellan liksom. Ja, men det är bra. Jaha. 10! Ja, men det är väl bra för... Nej, det var det inte. Ja! Ja! Klent kast. Jaha, men titta! Wow, okay. 11 som i 100... 11. 11. Ja. Eller som i 11. Ja. Last place. Nej! Idiot! Okej. Fick jag ut för det där, menar du? Ja, det var ju du som kom på den förut. Då kan inte jag gå på den. Nej, det var inte han som kom på det, utan nu har vi kört minigame. Då kan man inte komma på någonting sånt. Ja. Det är bara att slå tärnet på en. Många regler. Idiot. Jag blir jävligt förlåt att jag är här och grejer er. Ja. Och jag fick fler tärnet bakåt. Hur får jag gå? Jag kollade inte på skärmen och jag fick fem tärnet bakåt. Nej, jag kan inte. Det här är vad spelet gör för att hålla mig från att vinna. Det tycker jag är bra. Nu tar Manfred leder. Oj, guld! Led, ja. Jag fick guld baklänges! Nej! Nej! Nej. Oh, det var bara de vanliga tärningarna va? Jag stod på en sån röd så jag trodde... Nu är det jag. Fan vad bra! Men, nu är det om! Nu är det om! Ja, men det är jag! Ja, vad sa jag bara? Oj, vad händer med honom? Det är inte vanliga som har tärningar. Nej, men titta här. Det här är väl helt okej va? Eller? Det tror jag är mediokert. Ja. Men ni får väl vara lite glada för min skull. Ja, du ser att du har fått lite mer publik här runt omkring. Nej. Då får du bakåt då, Manfred. Helt enkelt. Nej, men sluta! Åh, 10 tärningar bakåt! Nej! Väldigt bra kast! Oj, oj, oj! Det är typ guld pass bakåt. Oj, det är typ guld. Ja, nästa. Ja. Ringer någon ambulansen? Ja, jag tror det är... Han ligger nere, men han kan ligga där. Det är lugnt.
Precis. Det finns fler youtubers här. Ja, precis. Ja, det finns fler som han. Han är inte unik. Nej, jag är för besviken nu, så jag... Fan, det gick ju så bra för ska mig. Ska inte jag få slå någon gång? Men ta slå! Du måste sätta dig i stolen igen, annars kommer det inte syra Jo, men man ser mig jättebra där. Ja, jag med det. Ja, ja. Okay. Nej! Ja, då är det lugnt. Fan, den lusar fortfarande. Nära. Ja, det är bra. Mm. Oj. Okej, det är min tur. Men hur kan det inte vara min tur någon gång? Bara för att de andra slagen, det var bara för minigamet, så det var inte turerna. Jaha. Så nu börjar jag med turerna igen. Heja, woho! Last pace, boost. Det går bra. Ja, oj, jävla bra. Nu är ju du ganska långt bakom Marcus, Manfred, så det är... Oh, 10 tärningar framåt! Aj! Oh yeah! Ursäkta. Nu börjar jag bli nosiga där igen. Jag försökte stänga motning. Ut dem förut, men nu... Så det här är mitt vinnande slag. Oh, jävla! Nej, det var skitsvårt. Nej, jag såg bara sexorna. Ni ser bara sex, Ludvig. Åh, oh, jävlar! Är det du tänker på? Jag har inte tappat hoppet än, alltså. Nej, men! Det kunde varit last place boost, men jag har redan kommit på en grej, så det gick inte. Du vet, där. Regler, du vet. Och sådana saker. Älskar regler. Speciellt jag vet att du gör det. Ja, är det jag? Ja, det är okej. Okay. Ja, nu får du välja. Aha. Ja, men publiken igen. Nu tar jag dig i YouTube-tröjan. Space Zappers. Lätt fräckt. Ja, det är så kul. Fräckt från mannen i YouTube-tröjan med glasögon. Det är Mr. YouTube som är där, vet du. Mr. YouTube. Mm. Okej, okay, så här ska vi ta skjuta UFO:n. Ja. Vi vet att de är väldigt farliga för våran jord, liksom. Och vi har hittat pistoler som kan skjuta dem i princip. Kan man inte bara snacka med dem istället? Nej, snälla. Sånt går inte. Okej. Okay. Vi är dåliga för jag tror på en dialog, egentligen. Jag är okay. Mot krig. Ja, men ni andra är för. Så bra. Vi ska i princip bara sikta på dem och skjuta dem. Ja. Okej, okay, krigers, here we go. Zap! Jag gjorde väl, eller? Nej, det var bara ett demo utan man ska se. Var jag duktig du? Jag trodde jag vann. Skjut av för ball! Jag vet liksom inte om jag träffar några. Åh, tacka! Hjälp! Var jag ser, de blir helt snurriga det här. Det här ja, är liksom... verkligen. Ja, oh, mycket färger. Det var väldigt knarkigt spel där. Oj, oj, oj! Oj. Förlåt. Alla. Jag vet liksom inte ens hur det går. Okej, okay, det går skitdåligt. Oh, God, nu. Men hur kan jag inte träffa några? Fan, hur kan ingen träffa den? Men ska man trycka? Ska man spamma eller ska man hålla in? Du ska bara klicka när du väl är i sikte. Det är en liten delay innan den jag kom två i alla fall. Jag höll in. Oh, yeah. Varför går det så bra för honom nu? För att han har spelat innan. Vad tror du? Där! Han kör inte såhär ödmjuk och bara, jag är så lite bra ja. Muskler, ja, men jag kom två. Känns bra. Tummen. Känns bra. I tummen, ja. Jag har speltummen. Men du är jättenära mål nu. Ja, jag vinner. Last place. Men du var ju inte på en sån. Jo, jag var på en sån. Jag kunde inte använda den. Jag kan ju vad jag vill när jag är så här långt fram. Regler, du vet. Men nu tror jag det räcker. Det här räcker väldigt mycket. Nej, 30. nu är det inte... Nu kan han åka bak. Last place boost! För jag är sist, ja. Ja. Men det är ändå ganska tätt här bak. Kom igen nu. Får jag UFO:t så kommer du till mig. Och det fick jag inte, så det gick inte bra. Gå om mig nu! Men ändå, 30 här. Jag går om Ludvig. Det gör inte alls det. Nästan. Det är första gaten, jag är snabb i tredje där borta. Nu är det jag här. Du gick om mig! Gjorde det? Rövhatt. Rövhatt. Ja, det är du. Låt som en blomma. Nej, det tror jag inte att det är. Men jag har fel. Snälla, låt det gå bra för mig nu. Jag vill inte vara då. Ja, men det där är bra! Ja, det börjar bli lite mer folk på sidan av vägen nu som ja. Liksom som skerar för er. Nej! Jag tycker det var bra. Ja, jag med. Alltså, jag... Är jag sist nu? Kolla. Du kollar på sidan, är du grön? Ja, det är jag. Det här känns säkert inte bra. Okej, inga last place boost. Jag tänkte vara glad i några minuter och sen så... Boost, ja. Nu ska jag last place boost. Nej. Ja, det var det nu. Tramsigt. Haha, sprit. Det här är liksom inte ens en siffra. Last place boost! Kan han boosta sig själv? Japp. Hoppas på UFO. Snälla. Vad händer då? Då kommer han till sig själv.
Jag tror att det finns inget UFO va. Nej. Tack. Nej, ja, kände jag. Ja, ja, tack. Vem var det som buade? Var det Bu? Judas. Budas. Nej. Fattar du? Ja, den, jag var med på skämtet. Ja, kul. Nu är det jag. Yes. Men jag lägger två. Ja, du har kommit om mig också va? Ja, precis. Vad är det här? Det är... Du går fem. Inte om... Du går inte jo, om säg det, inte detta. Åh, det var så nära fem tärningar bakåt. Det var bara liksom dåligt. Ja. Okej, okay. Play for order. Fokus! Nu är det Ludvig som väljer. Nej, det är jag fortfarande. Walter Walker. Det är jag som väljer här. Då ska vi se här vem vi ska ta. Någon långt bak. Där, i hatt, längst bak. Längst utåt, Pose Pros. Från mannen i hatt. Här har jag det. Här är det här. Så här är du nog ledsen att du valde. Ja, för det, men det var inte jag som, det var mannen i hatt som valde. Ja, ja. Alltså, fast egentligen det var ju du som hade sista ordet. Ja, alltså, faktiskt. Du hade kunnat säga. Jag litar alltid på män i hatt. Det gör inte det. Okej, så nu har ni inte ens kollat vad det var. Nej, jag har ingen aning. Den i mitten här kommer ge en pose och du ska klicka på posen. Ska vi göra posen? Nej, vi ska inte göra posen. Jag kommer göra posen. Vad gör man här nu då? Där. Du syns inte i bild. Nej. Vänta, vad gör vi? Jag hänger inte med. Var är den? Var är där? Nej, men jag tryckte på fel! Jag tryckte på fel. Hoj! Wow. Nej. Manfred var sämst. Jag var näst sämst. Yes! Fan sist. Är det där Martin förresten? Martin. Martin Swedish Lads. Jaha. Han har nog spelat det här hemma hos mig någon, så han har gjort en karaktär, så det är nu han. Åh, Linus. Oh. Nej, hur fan kan vi sist? Jag kollar ju på den. Oh. Sätt dig. Ja. Förlåt. Final round. Ja. Japp. Linus. Fan. Fast jag vann ändå. Ja, men det gör du alltid, ditt as. Det går bra idag. Nej. Jag tror det går nog bättre än någonsin gjort. Jag kom inte sist i alla fall, det känns alltid bra. Nej, kolla på Ludvig, vad ledsen han är. Ja, på riktigt, jag kan identifiera mig med min karaktär. Ja. Så är ledsen detta. Jag kan identifiera din karaktär. Åh, jävlar. Där borta är en stor ö. Han är 19 bort, vet ni. Last place, ja, 19 block ifrån. Ja, alltså. Jag hoppas du kommer på en minus, menar jag, såklart. Ja. Oh. Det gör du. Du kommer på en minus. Du kommer på en minus. Det känns som ja, det. Ja, jag sa. Nej! Men det sista gatekeeper. Och nu kan du få börja om från början om man får. Jag måste få över 40 eller 40 här för att komma igenom. Oh my god. Över du har bara 10 stycken. Över eller 40. Okay. Och du har bara 10 stycken. Och jag får 10 tärningar. Ja, precis. Och det kommer du inte klara. Nej, jag lovar att du kommer inte klara det. Det känns inte att kommer göra det. Marcus, aldrig att du klarar det här. Nej, men det finns liksom ingen chans nej. Att du klarar det här. Du kommer Gud, inte klara nej. Det här. Nej, han gör inte. Oh, det inte. Det är klart att han inte får 40 för det där. Yes! Bra! Jag har gatekeeper i hela mitt liv. Bra där, bra, nej, bra. Dåligt. Nej, det där kändes. Den ska du ha. Det måste vara 35 nästa om man kommer dit. Ja, bra. Ja, men det. Då kommer jag dit nästa gång. Det gör du inte alls det. Jo då. Lägg av. Hinner ni dit innan jag får en till tur, tror du? Jag ser. Du har liksom 111 bort. Det känns bra att skaka sådär mycket. Du behöver slå tre gånger till med mest ja, men... tärningar för att... Kolla vad dåligt. Nej då. Fast det kan ge ganska mycket. Det handlar om vart man hamnar, vet du. Ja, men ifall han kommer på... Nej. Ja, men det gör han inte. Nej. Det är liksom bara dåligt. Nu är det jag. Nu är det jag. Ja. Du. Ja, kul. Trevligt. Kollar du då, eller? Ja, jag är väldigt nära varandra nu, Manfred. Du och jag. Nu jävligt. Det känns det. Det är kul. Nej! Ja, det var helt okej dåligt. Går du om mig nu? Åh, fem tärningar fram! Ja. Går han och vinner nu? Jag vill bara att jag ska vinna. Last place boost, snälla! Nu är du! Hörrni, jag kommer vinna. Snälla! Titta! Åh! Oh. Okej! Okay. Nu är jag igång igen!
Jag tycker Tom är igång. Upp ner. Väldigt svackor här. Ja. Och du kan inte komma på den för att du kan inte komma till. Vad glad jag blev. Ja, då är Ludvig. Vi ser hur dåligt det här går. Ska vi se hur bra det går för mig? Nej. Jo. Eller jo. Nu ligger jag bra till igen här. Jag med. Ja. Jag gjorde fel ordning. Ja, titta så bra det blev. Vad hände där? Jag vet inte. Jag det var inte så bra. Det var ganska dåligt faktiskt. Och 10 bak. Vad håller du på med? Hej då. 6 steg fram och 10 tillbaka. Ja, det är 4 bak och det tänker bara. Ja. Men, nej, titta vad sur publiken kolla, är. Hela liksom, familjen och allting var ledsna där. Hela farfar, din familj. Du gjorde farfar ledsen. Stor familj. Ja. Tack. Varsågod. Eller vadå, tack. Ja. Jag vet inte, jag är bara så här. Okej, sista. Vem är sist? Det är jag, som vanligt. Och då vänder vi oss till publiken. Här borta har vi inte tagit någon. Vi tar dig in, tröjan med siffror på. Där ja, 86an. Vilken vill du ha? Den högra. Den. Pogo Battle. Pogo Battle. Oj. Ska vi slåss? 86an väljer alltså Pogo Battle och det kör vi nu. Jag vet inte vad du har valt nu egentligen. Nej. Pop onto the Vad har jag valt? Oj, oj, vi ska putta varandra. Vi ska hoppa på stiltor och ja! Leva på plattform. 86an, vilket val. Ja, vi ska bara helt enkelt styra. Vi kan inte göra någonting annat än bara styra med den. Och vad är målet? Vi ska slå ut varandra. Jaha. Men ett tips är att desto längre du hoppar, desto mer gör slaget. Så står ni precis bredvid varandra så är det inte mycket det skadar. Eller det bouncear om man säger så. Nej, men jag är grön! Hoppar du ner? Jag trodde jag var blå! Fan! Amen. Nej! Fan, det är Manfred kvar va? Varför glider sig den här pojken åt mig? Du borde sätta mig på den lite närmare nu, Manfred. Uppspelt där kanske, men det var skönt. Det var väldigt skönt att komma lite. Ja, nu. Manfred, du får stoppa mikrofonen lite närmare. Micke ska där. Vi behöver inte höra honom någon mer, känner jag. Vi behöver inte höra honom. Okej, nu är ni. Är ni redo? Okej, let's go! Nu måste jag gå bra här. Jäklar, vad mycket är. Dåligt kast, det här jäklar. Var riktigt dåligt kast. Bra, vadå, många treor dock. Och en sexa, ja. Mediokert. Ja. Ja, men vad... Last place boost. Nej, men... det är din tur att köra ett spel mot oss. Okej, okay, vet vi vad det är för... Nej, det vet vi inte. Nu får jag panik. För att jag är snurrig i huvudet efter det här. Okej, okay, jag har den här, okej. Okay. Ja. Känns jag vill kolla på den här skärmen. Ja. Det här är inte så lite. Är det lugnt att kräkas? helst inte. Okej. Okay. Då låter jag bli. Okej, okay, så Manfred ska nu ta och zappa upp oss med en sån här alien-grej. Hur gör jag det? Vi gillar inte aliens liksom. Nej. Så att han ska zappa upp oss och vi ska bara springa och försöka hålla oss undan. Okej. Okay. Vänta, vad ska jag trycka? Vad ska jag göra? Men det stod ju och läste. Kan vi trycka på gamepad controls? Gör det, klicka det kan där. Du också göra. Det är touchscreen på den där. Manfred, du kan trycka på den. Det är liksom det är touch. Den är ju teknik. Just, du ska använda joysticken. Du kan trycka med fingrarna på. Exakt. Det är den, okej. Och det är det enda du ska göra. Och så är det touch, glömmer du inte på den. Du kan liksom, trycka. Nu till annan använder touchen. Okej. Okay. Yeah. Jag vet hur touch funkar. Touch. Oh, jag har en sån här smartphone. Jag kallar det för touchfred. Okej, nu är jag grön. Vad ska vi göra då? Inte. Jag är röd. Spring. Vi ska bara springa iväg från stråle. Kan vi ju spring bra där! Han måste hålla oss ett tag i den. Men varför är jag offret här? För att du... Åh, shit! Nu har du ändrat mig ju! Nej! Nej! Men Manfred! Det här var jättekul. Jag bara springer. Jag jobbar lite här. Jag kommer till dig. Men vi kommer vinna. Håll er ifrån! Nej! 4, 3, 2, 1. Ja! Victory! Men jag förlorar. Ja. Fast det gör ingen skillnad för att vi är team. Du får ändå. Nej! Vi delar med oss. Jag tycker att Linus var bäst. Det är inte jag. Nej, men vad? Den får du ta igen då. Yes. Jag trodde jag vann. Men det gjorde du inte. Du hade bara kul. Men det kan vara fint också. Ja, det är jättekul faktiskt. Det var roligt att zappa upp er. Då får vi två var. Ja. Eller last place boost, va? Det luktar lite. På det om det inte är... Nej. Det hade varit välkommet annars. Den där hade dock fått mig att åka tillbaka till någon av er. Den där. Oj, vad eller nej, det är någon annan som kom fram till mig, tror jag. Okej, 7.
Ja, det är, aha. Det hade varit bra om du kunde, men ja. Tyvärr. Åh, så där. Åh, så. Där. Mediokert. Ja. Meh. Väldigt. Sitt och stöna i micken, det låter lite obehagligt. Det bara... Eller så kanske folk vill ha det. Det är min tur. Så ni lyckades inte komma fram på hela den tiden ni hade. Nej, men vad så fan? Nu ska jag testa igen. Men... Med så här många tärningar. Oh. Nu blir jag ledsen. Nu vinner jag. Nej, det jag har varit ledsen hela tiden. Det är jättekonstigt att man inte får 35 sen. Det är jättekonstigt. Ja, jag kom fram i alla fall. Ja, men... det är alltid något. Dåligt, okay. Dåligt, dåligt. 35 eller över. Ja. Jajamän, jajamän. Får han inte... Aj, vad jag blir snurrig av det där. Jag är jätteur. Nej, eller? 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 Nej! Tack så mycket. Nej. Det är två stycken av tre spelkvällar. Nej, men han fuskar ju. Har vi en spelkanal? Nej, det har vi inte. Vi vann. Ni är till och med här. Ni är de som bara... Oh! Nej, det är de som är väldigt... Vi är inte där. Men vadå, är det spelet slut nu? Nu är spelet slut. Kan bara... Jaha, det blir ingen två och trea liksom. Men vi kan kolla här. Att jag kom sist. Jag kom. Ja, du kom sist! Sista plats! Men det är fint att komma sist också. Du får en last place boost här. Last, ja precis. Ni är min last place boost. Det är min publik. Tack för den. Tack för den. Ja. Men tack så himla mycket för att ni ville vara med och tack spela själv. Här. Tack själv. Nu ska jag spy lite tror jag. Jag är lite åksjuk efter det här. Med en stor skärm. Det är bra. Och jag vill också tacka till alla som sitter och kollar här hemma. Så tack så himla mycket för att ni har kollat och vi hörs nästa gång i nästa video. Hej då!